försöker skjuta ner helikopterna. Nej, gör inte det. Aha. Det är ingenting att skjuta på alltså. Aha. Chicken. Jag måste det. Aha. Yes, on the ball. Ja, det sköt. I want to hustle helicopter south of your position. Strök med där tyckte jag såg ut som. Nej, det var någon annan. Jaha. Tvillingbror antar jag. Jag, jag behöver ju 1 miljard till som jag hade kommit. Hur fan kan jag kunna missa? Inte på min skärm. Då går du bakom den. Var är han? Var är han, den banditen som snor flaggan? Jag som har laddat upp här för att de skulle åka med helikoptern och lagan. Så kom i ryggen på dig. Ja, det var det. Det är Jocke, tror jag. Här är jag. Mange dig. Ja, så jag har inget svårt mål direkt att klippa på helikoptrar. Ja, men där kommer det locka till helikoptrar. Ja, objective is target. Be advised, en pansarvagn här bakom också. Jag får reparera våran. Någonting emot oss. Om du kör in där så kan hoppa ur och lagra. Ja. Det är bra. Det är lite chicken stil. Skjuter du på dem eller skjuter de på dig eller? Det verkar inte bra det här. Aj! Fan! Jag hoppade ut på fel sida på vagnen. Alltså? Han är inne i David bakom mig. Fan! Jag gillar stilen lite. Snart ut bara. Åh, så hoppar han ur. Jag förstörde vagnen för honom. Och så tar han våran i stället såklart. Bara chargea in liksom. Be advised, we've neutralized objective Foxtrot.
Det var ju en tank här framme, Micke. Ja, det gjorde vi. Det är Jocke. Det är Jocke här framme nu. Han lever, han lever. Nej, inte igen alltså. Två gånger. Det finns en rysk locko här med antiär. Oj, lekas. Oj, det gick snabbt. Oj, där. Hur lyckas du få mig ner mig på en gång så? Ja, bra fråga. Står fan borta vid vår bas liksom. Satt du i Litterbörden eller? Freedom, Bridges, get down! Ja, det där var fascinerande. Var det ingen mer som träffar då? För båten sköt också på dig alltså. Jaså, gjorde han? Ja. Alltså att det var jag som fick liksom. Det där känns... Ställer du upp den, Thomas, jag kan skjuta en till med sig. Ja. Om man hittar den någonstans från vägen. Då tar jag båten då. Toppa. 1-1. De hade inte skrika så länge på plats. Vision, Francis, Kikaran! Skrattet i halsen som det är. Ja. Det var mycket som måste byta dag alltså. I need you to defend this objective. Jag har till missil redo. Men det är helikopter där borta. Nu skjuter vi redan på. Upp med nosen. Alltså upp med nosen, inte in i trädet med nosen. Nej, men hade inte trädet stått där hade jag klarat det. Stridsvagn, men det är väl ganska... Ja, då får du vänta ett tag. 100% hälsan, ett skott bara på en pansarvagn. Jag börjar skjuta, Bengt. Försvarar mig. Jaja. Ja, liksom. Men bärs, nu är redan antiärn bakom. Ja, det är verkligen kvitt. Men det är ingen som vågar flyga längre på det andra laget. Ah! Ah! Ja! Vad är det du? Ja! Spelar med specialsydda väst. Jag tyckte jag hörde en spånbyte med en av lastbilarna ner mot kanalen liksom. Ner mot kanalen, ner mot vattnet eller? Nej, det är de som står precis vid kanten mot kanalen där. De här, ska springa mellan Bertil och David ja, tillsammans. Jag tog en jeep i luften med Staffan. Ja, skönt. We have just lost objective Charlie. Ja, han fick mig. Tänkte du jaga? Japp.
Vart var han? Han nu springer han bortåt kraftverket igen. Där ja. Har du en vän eller? Så, han är tillbaka. Kuskar ni igen? Nej, jag vill inte. Ja, det är intressant där. De kommer ju att förlora snart. Ja, men vi måste ta någon stöga till då. Fick du dem där, Jocke, eller? Ja, ja. Vem är det som klickar så för mig? Ja, försökte. Yes. Lyckades till slut. Nej. Han toppar ju. Vad gör man sånt då? Bensinmacken. Fast han dog på kuppen. Det är långt bort för oss. Snacka flagga kanske mannen mot att attackera första. Första flaggan. Ja, det är ju något. Ja, ja. Kom oss där. Ja, koll på. Objective Charlie has been neutralized. Lyre fotboll. Där. Hostile soldier spotted. En träff på honom. Jag hoppar ur. Ja, jag tar. Objective Charlie is ours. Fick dem. Japp, det fick jag. Nu kan jag säga hälsa och du är jag eller? Nej. Du är jag då, i alla fall i den här. Ja, du, ja. Kommer vi snart. Vad skjuter du på? Han är igen. Ja, killen hon sprang du. Tänkte jag kanske bra om jag skjuter då. Ja. Nej. Tokigt det kan bli. Jag tycker det är diskriminering. Vadå? Det var någon här borta. Ja, två personer borta. Man kastade rök så jag ser inte på smak. Det är en kvar. Titta han också eller? Ja, ja. Givetvis. Ja, det är en till bakom. Han är kvar där, Jocke. Ni är bra. Ja.